Då ska vi köra på hard. En, två, tre. En, två. Så. Där har vi en intressant video. Hoppas jag. Ja, så... Nej, så skulle jag inte göra. Det här huset får jag nöja mig med så länge. 2, 3. Så behöver jag mer trä. Och när jag har byggt klart huset så... Och när jag har byggt klart det här lilla huset, då är denna video klar. Och ni som har orkat kolla på hela videon, ni är jättetålmodiga med att lyssna på tråkigt babbel. För det känns som att det är det enda jag har gjort just nu. Babblat och babblat och babblat och babblat. En sån där svamp. Med en sån svamp. Och med lite trä. Det blir bra. Då får jag en god soppa. Oj. Nu kommer jag behöva klippa i videon. Ouch. Så lägga lite fult tak på det här. Och lägga golv. Där. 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 Så. Får se här. Så. Och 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 så. Oh. Och så. Och så. Och så. Och så. Så får vi göra en dörr. Gott med mat.